Det är jämnt när väljarna ska betygsätta vilken regering som är bäst på att sköta Sveriges ekonomi. Nästan lika många svarar borgerlig som socialdemokratisk. Men en klar majoritet, 67%, är emot att skatterna sänks om det innebär att de offentliga utgifterna måste minskas. Det här visar en enkät som SIFO gjort bland 2000 svenskar i månadsskiftet maj-juni i år och som publiceras under Almedalsveckan senare idag. Viktigaste frågor enligt väljarna: skola, sjukvård, sysselsättning och landets ekonomi. De flesta partier har flera eller åtminstone en politisk fråga där de får högt betyg av väljarna. Undantaget är Centern och Kristdemokraterna. De har inga riktiga spetsfrågor, de övriga allianspartierna, vilket är ett av deras problem. De måste ju minst i någon fråga, precis som Miljöpartiet, vara väldigt bra på åtminstone en fråga. När det gäller hur regeringen sköter sitt arbete svarar 60% ganska eller mycket bra. Fler anser att privatekonomin blivit bättre än sämre senaste året. Men betydligt fler anser att människors möjlighet att leva lyckligt i Sverige snarare minskar än ökar.